idag så ska vi ta upp 80 stycken Hero-paket. Och skulle vi packa en Jaja 3 på någon av de kontorna så kommer vi alltså ge 12 000 FIFA points. Nu kör vi igång, let's go. Är du trött på ditt gamla skitlag men har inte råd med detta sjuka lag? Gå in då på U7buy för att köpa billiga, pålitliga och snabba coins. Använd koden OCCA för att få 5% på hela din order. Tryck på länken i beskrivningen. Nu har vi första paketet, Babbe FC. Lycka till mannen, hjälte Max 87. Första paketet för idag. Har vi en Jaja? Vi har en walkout i alla fall. Vi har åren, det är en jättebra start alltså. Park Ji Sung är vår första spelare. 80, eller andra ikonpaketet. Oj, back to back. Park Ji Sung. Får vi en Jaja eller? Ej. Ole Gunnar. Tredje paketet. Till Aggeman. Ah, oh, Brolin! Det är riktigt, riktigt fin. Alltså, den där skulle jag vara riktigt jäkla nöjd med. Vår första Brolin för dagen. Femte har vi en Jaja. Nej, det är inte så walkout va? Det är en mexikan och det är vår första Ocampos. Han är 1,30 lång. Men han har 93 dyk. Det är för att han är så jäkla nära marken. Ocampos. Jag tror att det här är sjätte paketet. Here we go. Here we go. Japan. Nakata. Han fick en ikon. Som nu är hero. Nu åker vi av en jajäl. Åttonde paketet bara. Schmack. Vi har en Donovan. Kom igen nu. Kom igen. Nionde. Vi har holländare även med detta. Ah, Dirkan. Dirk Kuyt. Och nionde spelare är alltså Dirk Kuyt. I tionde paketet. Vi har en Harry Kewell. Vi har alltså en Harry Kewell i vårt tionde paket. Vad får du på Max? Han får en smålare. Har vi en Jaja eller? Ah, vi har ryssen. Vi har Mostov. Mostovoy har vi. Hallå, vad är den? Al-Jaber. Al-Jaber. 14. Ah, visst, vi 14 paket. Agge FC. Nu kör vi Agge. Mot Jaja Touré. Mostovoy. Det är nästan Jaja va? Kör bara. 16 säger vi. Vi har säkert tappat ordningen. 16. Vi har en tysk. Första tysken för idag. Vi har alltså Ricken. Ricken. Kommer du från Borås eller? Man kan nästan tro det för du prenumererar inte på kanalen. Vi försöker alltså att nå 20 000 prenumeranter innan året är slut. Innan den 31 december. Så ta och prenumerera här och nu. Det är alltså gratis att prenumerera. Prenumerera på YouTube. 20 000 innan året är slut. Let's go. Jarra. Där har vi Brolin. Nej, vi har Ljungberg. Ännu sämre. Fredrik Ljungberg, mina damer och herrar. Tackar. Hey, back to back Ljungberg. Inte ens Brolin. Mr. Worldwide. Bam. Vem är detta? Peter Crouch. 74 pace. Han är lengthy. Det är allt som betyder någonting. På FIFA 23. 20. Säger vi. Ricken. Oj, 19-20 paket där Ricken. Otroligt. 21. Det är många Ricken nu alltså. Väldigt, väldigt många Ricken. Det gillar vi inte alltså. Brolin! Nej! De har varit riktigt dåliga just nu alltså. Det var ett bra tag tills vi fick en bra, eller alltså det var länge sedan vi fick en bra ikon. Eller vi har knappt fått någon alltså. Herregud. Säg 24, bara för det. Vi bumpar upp det. Det där. Harry Kewell. Nej, Kale. Ännu sämre. Aj. Men det är 25 paketet. Vi har en Landon Donovan. Otroligt. Fina Landon, va? Fina Donovan. Ole Gunnar är ingen W. 26 paketet. Cloud to Glory. Hoppas du får skit för att du har Malmö. Hoppas du får den sämsta utav dem alla. Va? Jag hoppas verkligen det. Hoppas du får skit, verkligen. Peter Crouch. Ja, det är faktiskt rätt så uselt faktiskt. Och det är för att du har Malmö-kittet och emblemet. Usch på det. Vi, 27. Någon skrift. El-O-Airan! Det där är riktigt nice. Ingen aning om pris. Jag tror att det här, vi ser 28. Runt 240 kol någonting. Det tar vi. Riktigt, riktigt nice. Let's go! Harry Kewell. Tim Cahill.
Ajajaj, ute då. Det var inte kul. Känner ni om du spelar den här? Tim Cahill. Campos. Campos till och med. Inte ens Ocampos. Han heter bara Campos. Det är lite. Smålareck. Men inte Dodeck. Vad är detta? 32 paketet. Kör vi bara. IFK Göteborg, hoppas du också får piss. Hoppas verkligen att du får piss i IFK Göteborg, va? För vi är det enda IFK-laget i världen. Alouairan. Du får alltså det bästa vi har packat idag, alltså. Alouairan. Campos. Nej, vad är detta? Kör vi! Ja, Brolin! Jo då! Tompa får vi! Thomas Brolin, det är ändå ett stort jäkla W. Kör bra. Oh. Ah, det är skit, va? Det är skit. Ricken. Gillar inte Ricken. Han rimmar på. Fiska efter Jaja. Nu fiskar vi. Norge. Håland. Håland Solskär. Erling Solskär. Ett suspaket. Vi får en sus. En sus, Donovan. Forza bruket. Alle, alle, alle. Eller vad är det då? Ja, men du får dig en liten Alouairan. Han är ändå lite småtrevlig, va? Nej, vad dåligt. I United, med United-logga, titta. Det går liksom inte. Och Harry QL, nej. Man kan inte packa en Liverpool-spelare heller. I United, med en United-logga. Det går tyvärr inte. Går tyvärr inte. Nu kör vi, kom igen. Ja, men hallå, det är första Dempsey. Det där är riktigt sjukt. Alltså, ni förstår väl att ni inte kan ha såna här dåliga klubbars logger och namn. Det går inte. Då får man såna här spelare. Då får man Campos. Då får man... jag vet inte vad. Man får såna här skit, va? Va? Har vi Jaja, eller? Nej, det har vi inte. Vi har Dirkan. Dirkuit. Shit. Dirkuit. Du kommer ha något riktigt bra. Vinny Junior. Klart man får något bra då. Till det där. Ashley... Eller Joe Cole. Hur bra är Cole? 250. Ja, det är ungefär lika bra som Alouairan då. Men det tar vi. You can't score. Kör vi då. Till det där. You can't score. Ni har 40 kunder paketet. Vi får en Park Yay. Jürgen Golo. När vi får Park Isung, ja men då packar vi. Då måste man packa han back to back. Jag börjar tappa det. Dirk! Jag tror det är en Jaja. Nej, det är en Donovan. Ja, det är en Donovan. Galna Donovan alltså. Tänk att få Jaja och 12 000 FIFA points. Det är en rätt så bra måndag alltså. Där får man Campos och inga FIFA points. Det är en sämre måndag alltså. Det är mycket sämre. Smålareck då? Nej, vi har inte packat någon smålareck. Cole, eller Crouch fick han. Jaja, smålareck då? Nämen! Han får något... Men Park är ändå helt okej, va? Det är ändå decent. Eller vad är den? Eljaber! Hejho! Hejho, det är kul! Hejho! Vi har inte packat en topp 4 idag, så. Riktigt jäkla pissigt är det. Smålareck då? Nej! Vi får inte en smålareck. Det är ju inte jättebra smålareck ens, men vi får honom inte ändå. Donovan. Nej. Jag gäller. Harry QL eller? Harry QL! Liverpool-legenden. Nej. Campos, herregud. 63. Ajaja. Brolin! Men ändå en liten trevlig Brolin. Man börjar bli lite mör. Men vi kör på. Vi får en Peter Crouch. Det är ett stort, jäkla, fett L. Måste voj. Eller Wairan. Nej, Aljaber, nej. Jag känner på mig att vi åker nu. Ni förstår vad jag håller på med nu, va? Vi kommer få en Jaja idag på den här streamen. Gissa vems konto det kommer vara. Gissa vems konto Jaja kommer komma upp på. Det är inte så walkat, va? Eller? Brolin! Ja, men lite trevligt är det allt. Det är lite trevligt allt. Smålareck. Nej, aldrig smålareck. Eller vad är den? Det är 6:e, 75:e. Någonting sånt. Vi avrundar uppåt. Ricken. Det var länge sedan vi fick Ricken. Picken. Nej, det är inte Dempsey. Nej, vad B. Smålareck.
Det är klart att det inte är smålareck, för att det är alltid dodäck. Campos, nästan lika bra, ungefär lika dyrt. Jaja. It's a walkout. Ja, det är en Dempsey. Det är en walkout. Dirkuit är sista paketet utav era paket. Boys, tack så jättemycket för att ni har skickat in alla era paket. Nu är det alltså dags för mitt paket, boys. Det sista hero-paketet för idag. Önskar mig lycka till. 3, 2, 1. Det är walkout, jaja. Ja, men alltså det där. Det där tar vi ändå. Nej, men alltså, Park Ji Sung får vi. Och det är absolut inte det bästa. Det är absolut inte det sämsta. Det är lite det på det. Det är faktiskt helt jäkla decent. Och vi säger tack för 80 stycken hero-paket. Tackar, tackar.